Blev en ganska säker seger idag också. Kan du berätta lite om loppet? Ja, det blir lite, vad ska man säga, när det är massstart så det är lätt att hänga med. Liksom. Så vi var ju några stycken som varvar runt här tillsammans nere i stan. Och sen kom vi till backen och jag vet inte, jag tänkte inte på att göra något speciellt. Jag bara åkte och så fick jag en liten lucka ganska direkt i början på backen. Och sen var det bara att försöka hålla den och köra på. Fick höra att det var ungefär 30 sekunder, så då kändes det ganska säkert, men det var väl ingen dans på rosor så riktigt. Det var jobbigt, det var det. Och så, Sverige tog ju guld och så tredje och fjärde platsen. Fanns det någon gemensam taktik ni körde som alla kom ändå hyggligt nära varandra? Ja, det var det. Vi hade lite tankar att vi skulle köra här nere på platten och försöka skaka oss av de andra då. Så att vi hade Alena Försatskova som hängde med, men i övrigt så var det ju vi. Och, så att det var en liten taktik som vi hade tänkt ut innan. Och så uppför den här backen, känns det fortfarande kvar i benen eller känns det som att du skakat av det redan? Nej, det känns ganska bra tycker jag. Så det är en dag kvar nu då, så det är bara att köra på. Och då är det teamsprinten och känns det bra inför den? Tror du chanserna är? Ja, men det känns jättebra. Jag och Maja är taggade så att det ska bli riktigt kul att få köra imorgon. Tack så mycket och grattis. Tack.